Hej hopp! Välkommen till Gävle stadsbibliotek och projektet Kultur för äldre, som är en del av att nå ut med kultur till alla egentligen, men också äldre nu i pandemitider. Och vi har en liten serie då vi blickar bakåt. Och jag vet inte vem jag kunde blicka bakåt tillsammans med, alltså jag vet inget bättre val att blicka bakåt med än författaren Ulf Ivar Nilsson. Välkommen! Tack så du ha. Förra gången pratade vi om massa goda saker. Ja. Nu ska vi prata om någonting mer otäckt än så. Nämligen lite spöken och djävulen och så. Mm. Du har bland annat skrivit en bok som heter Gastrikt land. Mm. Fyndig titel. Ja, lite larvig, men okej. Ja. Jag kan berätta om titeln sen. Ja, nej, du kan berätta om titeln nu. Ja, mitt arbetsprojekt var Gastrikt land. För det var spökhistorier från Gästrikt land. Och jag tänkte hela tiden, så kan den ju inte äta. Men så började jag tänka på alternativ, det spökar i Gästrikt land. Mm. Det lät ju inget kul, så det blev Gastrikt land ändå. Så, det är en bra titel. Vad kul att du tycker. Och det är olika, alltså du blickar ju på spökhistorier från Gästrikt land framförallt. Ja, det är det. Varför inte Hälsingland också? För det brukar du göra i dina böcker. Nej, jag brukar bara hålla mig till Gästrikt land faktiskt. Och det beror på enkla skälet att jag skriver åt Arbetarbladet. Och nästan allt jag har i de här böckerna har ju varit först i tidningen, så att just säga. Det. Så att det beror inte på att jag är så otroligt intresserad just av Gästrikt land, utan mer att jag har jobbat i Gästrikt land. Mm. Men nu när du inte jobbar för Arbetarbladet, åtminstone inte mer än på kanske frilansbasis. Nej, jag gör det en gång i månaden, har jag en sån här liten... Ja. Historia. Men då skulle du kunna blicka liksom åt Hälsingland nu. Behöver inte vara liksom, känna dig otrogen då? Nej, säkert inte som jag är från Hälsingland. Nej, precis. Jag är ju från Bollnäs, så att visst. Och Bollnäs har ju sin beskärda del, alltså kommunen där av i spökhistoria. Jag tänker framförallt på Hårgaberget i Kilafors. Ja, helt underbart. Ja. Där ju djävulen ska ha... Ja, du kan väl också historien? Ja, jag kan, men du kan det nog bättre med just det här att han spelade... Och spelade och spelade och spelade och folk dansade och dansade och dansade. Ja, precis. Så spelade på fiol och lockade upp folk på Hårgaberget och så dansade de tills det bara blev benflis. Ja, det var liksom kranierna som rullade runt i ring. Ja, precis. Det där är ju en tysk förlaga, så att den är nog... Ja, nu ska vi inte avstöra att den inte är sann, men tänk om inte Hårgasägnen är sann. Då finns det en förklaring att det finns en historia från Tyskland som är likadan. Ja, men det där vill jag inte höra. Det vill du inte höra heller. Men jag måste börja med en sån här uppenbart tråkig fråga. Jag tror jag vet svaret också. Mm. Tror du på spöken? Nej, absolut inte. Mm. Och det jag skriver i boken också. Det är mycket sällsamheter i den här boken. Men det allra sällsammaste är jag som har skrivit den. Ja. Jag tror inte på spöken. Men jag tror på spökhistorier som litterär genre. Så att säga. Även muntligt, inte minst muntligt. Mm. Finns det någon... litterär sak som har hängt kvar kanske sedan människan skapades nästan, så har vi suttit runt lägereldar och skrämt upp varandra och berättat. Och det fortsätter nu i den moderna tiden med filmer och allting, så är det ju en stor grej. Och det, hela tiden överlever allting den här berättelsen om det vi inte känner till och det som skrämmer och sådär. Helt fascinerande med spökhistorier. Ja, på något sätt är den här boken då lite före sin tid. För i och med, du säger ju mycket riktigt att spökhistorier alltid varit inne. Mm. Men på sistone har liksom genreskräck blivit jättehipp. Ja, tidigare hade liksom kultursidor inte skriva om skräck. Möjligen om Jonna Vide Lindqvist, men ingen annan. Men nu har liksom skräck blivit jätteinne och just skräck från vårt län också. Jag tänker på, det kom en bok som heter... Ljusnan du mörka som alldeles nyss. Som man får följa Ljusnan och olika spökhistorier längs den. Jag har läst om den, jag har inte läst boken men jag har läst om den. Ja. Och så kom det ju för några år sedan en film som heter, en amerikansk film som heter Midsommar. Ja, just det. Som ju den är inspelad i Rumänien, men den utspelar sig i Kilafors och på Hårgaberget. Även om Hårgaberget inte ser så riktigt ut. Det brukar inte göra så på rumänska filmer. Nej, precis. Och så finns det ju mytomspunna Hälsingland, några kollegor till dig som kommer med en bok nu precis. Mm. Så att du var på något sätt före din tid när du kom med den där. Ja, ändå tyckte jag var lite efter, för nästan alla andra landskap hade någon bok åtminstone med spöken. Mm. Jag hittade inte en enda från Gästrikt land med spökhistorier. Och upprinnelsen var att jag blev
redaktör för Arbetarbladets veckotidning, AB Lördag hette det, 1986. Och på hösten då så började jag samla på mig lite spökhistorier. Mm. Efterlyste hos läsekretsen och fick noll svar ungefär, det tre kanske. Och så jag satt på lite arkiv, så folkminnesarkiv där, och tittade, så jag fick ihop lite grann. Några stycken av spökhistorier. Sen har folk farit och tjatat lite på mig. Det borde ge ut en bok med den. Herregud, jag har ju 5 stycken, har jag tänkt. Och då satt jag med ändå att forska låter högtidigt. Men då rota fram det här i alla fall. Ja, har du rotat fram någon favorit då? Ja, det finns en som jag brukar berätta då, som är en favorit. Och det var ju ett... Det är en modern tid. Det är också intressant att inte... Gamla bruksherrgårdar spökar i varenda en, kan man säga. Det påstås det spökar, får jag säga då. Men det finns moderna miljöer. Det finns ett dagis i Sandviken som det spökar på, till exempel. Och man är inte ens säker i sin egen bil. Om man åker bil från Sandviken och neråt Österfärnebohållet där, så finns det ett vägskäl. Mm. Och där kan det i det vägskälet stå en kvinna och lyfta. Nu tycker folk inte lyfta så mycket, men förr gjorde det i alla fall. Så står hon och lyfta, och då finns det, berättas det flera stycken som har stannat och tagit upp henne. Och hon säger ingenting, hon bara hoppar in i bilen, för det luktar lite konstigt i bilen. Och så åker man en liten bit och så sneglar man på henne och så är hon borta. Oj! Man har alltså inte stannat, hon har bara försvunnit av sig själv. Vid en avrättningsplats på gränsen mellan två socknar. Det ska ju vara lite sådär, pyntat lite sådär också. Och då kan man ju tänka, dra slutsatsen att vad du än gör, om du åker mellan Sandviken, Österfärnebo, så hon lyfter, ta för allt i världen inte upp henne. Men det räcker inte. Det finns de som har kört förbi henne. Och så sneglar man åt sidan och så sitter hon där i alla fall. Ja, hon lyckades få lift i alla fall. Och den brukar jag berätta, avsluta mina spökaftnar med. Och folk törs ju inte åka hem nästan. Smart. Efteråt, alltså. Ja. De är tvungna att stanna kvar och köpa boken. Ja, precis. Nej, men det tycker jag är en riktigt bra historia. Och sen när jag höll på att skriva boken så kollade jag upp herrgårdar och olika. Gysinge herrgårdsspökare påstås det. Så var jag dit och pratade med han som var rektor på PROs skola, folkhögskola där. Och han berättade vitt och brett om gamla spöken och allting. Och så sa han, och så har vi ju en bild på ett spöke också här, sa han, på väggen på övervåningen. Ja. Så vi gick vi dit och så fanns det en färgbild på ett spöke. Jaha. Och det var så här att det var en äldre dam som hade varit där. Så hade hon gått efter forsen vid Gysinge. Och så hade hon pratat det här strömmande vattnet bara. Mm. Och sen hon lämnade in filmrullen och jämtlande hon bodde. Det var ett spöke mitt på bilden. Oj! En färgbild. Jag ringde upp den där damen. Mm. Och hon berättade, ja, precis så gick det till. Och sen så fick jag bilden av henne. Och den har jag i boken här faktiskt. Så här har vi en bild på spöket i Gysinge. Wow! Det tycker jag är häftigt. Mm. Nu tror jag inte att det är ett spöke, för jag tror ju som sagt inte på spöken. Men lite spännande tyckte jag det var i alla fall. Hon får kontakta journalisten Claes Svan som tror på spöken, men som ändå jobbar med att ta fram de naturliga. Ja. Som blir lika besviken varje gång. Ja, precis. Det är han som skriver om UFO, va? Ja, bland annat. Men också spöken. Ja. Ja. Ja, men han är ansvarig utgivare för UFO-tidningen bland annat. Visst. Men apropå så här spöken och sånt och bilar. Jag har också förstått att Skarvberget, alltså jag kör ju ganska ofta mellan Ockelbo där jag bor till Gävle. Då kör jag förbi Skarvberget. Och flera gånger min bil gått sönder där. Menar du det? Ja, en gång så... Min fru var höggravid, vi hade askan av vår döda katt med oss i bilen. Så började helt plötsligt ryka och så liksom la bilen av utanför Skarvberget. Och jag har förstått att det finns många sådana Skarvberget-historier. Ja, alltså efter den nya E4, den är inte så ny längre. Nej. Men E4 där, så finns det ju, vid den här Hacksta, nu heter den väl inte så längre, men den är uppe vid Hamrånger, ja, Hacksta. Ja. När man byggde den så ansågs det varnade gamla människor att bygga ingenting där, för det är älvor och troll som håller till där liksom. Precis, och vättar, vättar och sånt där. Och det finns det, men det finns också handgripligt att
när Oslättfors herrgård brann ner, jag tror det var 1936, de hade två spöken. Oslättfors är ju ett järnbruk uppe i skogen åt det hållet till. Och de hade två spöken, gubben grå och vita frun var det väl. Och just de var ju hemlösa när herrgården brann ner. Så nu kan man se de brandvajerräckorna där uppe på E4, om man inte passar sig. Vita frun är också lite fascinerande, för hon finns ju överallt, alltså i hela världen vad jag förstår. Du, alla de här spökhistorierna finns överallt. Jag har upptäckt det samma ofta som tuggas om faktiskt ganska ofta. Det är dödas julotta som finns i Hedesunda. Man kommer lite för tidigt till julottan och då sitter en massa människor man känner igen där. Och så kommer man på, men herregud, den är ju död, och en efter den andra är så. Och det är ju en historia som finns över hela den kristna världen i alla fall. Ja, och Vita frun är ju en typ av kvinnlig vålnad som har dött men inte gått vidare på grund av något trauma. Och så är hon liksom kvar och har ångest på något vis. Och det verkar finnas i hela världen, jag förstår. Och då är det hon som ligger bakom då, skumheter på skarv. Ja. Och den här bilden jag visade nyss, det var ju en vit fru också på den. Alltså, om det inte var någonting annat. Just det. Ja, för det finns ju svarta frun också. Ja, men det tror jag är mer kopplat till den här filmen. Arne Mattsson gjorde väl filmer som heter Svarta frun och just det. Allt med Svarta damen. Svarta damen. Och då dök det upp alla möjliga, så alla såg ju Svarta damer under en period under den säsongen ungefär när den filmen fanns. Så att det är naturligtvis påverkas av populärkultur som vi pratade om förut och sånt också naturligtvis. Ja, det finns ju internetspöket Slenderman som liksom har dykt upp så här på sistone också. Ja, så kan jag tänka mig. Jag har fascinerat lite grann och har funderat, varför spökar det bara på gamla? Så nu tog jag ju exempel på bil och det där. Men varför spökar det inte på Gavlerinken till exempel? För varför inte gamla döda hockeyspelare dyker upp på rinken där när man mitt under matcherna och allt möjligt? Nej, det måste vara rätt miljö, vilket talar emot att det finns spöken också. Just det. Ja, under mina tidiga år i Gävle så tillbringade jag mycket tid på Sjömanskyrkan. Och där ska det också spöka. Va? Det finns ju en läktarmadammen som det är också en, den där sjömanskyrkan, den byggdes ju, ja, det var det, kring 1900, om det var slutet på 1800-talet, byggdes för det. Och då var det någon pastor som bodde där med sin familj, och han var inte så snäll mot sin fru, så hon hängde sig därifrån, läktaren ner där. Och hon, jag tror inte man ser henne så mycket, men man förnimmer henne, och man hör. Och det knäpper och det blåser och det far. Så det finns, det är just en musikhus där, så det är en massa poppande unga grabbar som har spelat där. Och de som ska vara så tuffa, de har varit rädda och övernatta eller sent på kvällarna där också. Och vi tillbringar ju, just nu sitter vi i en studie på det så kallade EB, ersättningsbiblioteket, alltså i Swedbanks gamla lokaler. Jaha. Så jag tänkte bara fråga, för det här vet jag inte svaret på själv. Nej. Finns det liksom någon spöke kopplat till, alltså, böndernas hus eller Swedbank? Alltså, jag söker efter spöken med bibliotekskoppling. Känner du till något sånt? Nej, det gör jag inte. Det mest kulturella spöket i så fall är väl Gunnar, heter han, och spökar på Gävle teater. Jaha, berätta mer om Gunnar. Han är en intressant person, må du tro. Det berättas, en del säger att det var någon gammal vaktmästare som blir självmord eller något annat som det. Men vad som händer, det är att när det spelas teater där, så då och då så ser manliga huvudrollsinnehavaren, ser att han har en gestalt bredvid sig. En halvt genomskinlig man som bara står och säger ingenting, bara tittar på honom. Och han naturligtvis kommer av sig, den här skådespelaren. Ja, just det. Ja. Och det kvinnliga skådespelare ser honom aldrig, publiken ser honom aldrig. Det var den stackars manliga skådespelaren som kommer av sig. Och det påstås att han heter Gunnar och att han är väldigt snäll. Han har förmågan, superkraften, att gå igenom väggar. Det är inte helt ovanligt i spöksammanhang. Utan där det fanns dörrar för länge sedan, det går han rätt igenom som om dörren fanns fortfarande och sådana saker. Tycker han är lite sympatisk. Jag vet inte att han har gjort något illa någon gång till någon. Men han finns där, påstås det. Gunnar måste vara en av de roligaste namn jag hört på ett spöke. Det är liksom inte så skrämmande som Vita frun. Nej, det är inte det. Blir man så rädd? Eller? Nej, Gunnar. Gulligt på något vis. Ja, precis. Det finns gulliga spöken också.
Men det är liksom det spöken du fokuserar på. Det finns inga monster, varulvar i Hedesundaren och sånt. Nej, jag har väl djävulen har väl fått ett eget kapitel i boken här. Djävulen i Gästrikland. Just det. Och det är ju de här traditionella historierna. Mm. Här, man säljer sin själ eller man gör någonting annat och så råkar man illa ut. Men spöken kan vara, man kan ha nytta av spöken. Eller man kan, spöken är inte bara onda, om jag säger så. Det berättas om en åkare, på den tiden när åkerierna var hästskjutsar helt enkelt, så fanns det på Brynäs, på 50 Tvärgatan på Brynäs här i Gävle, en åkare som slog sin häst jämt, alldeles för mycket tyckte hans fru, så att den där hästkraken mådde så dåligt av det. Och frun sa åt honom att han skulle bli snällare mot hästen och det struntade han i. Och så sa hon att hon visste att hon skulle dö snart för hon var sjuk. Och då, om inte du slutar slå hästen så kommer jag spöka för det. Varpå han skrattade rått. Hon dog. Hon begravdes. Dagen efter gick han ut i köket. Då satt hon där i köksbordet och bara tittade på honom. Sa ingenting. Dagen efter satt hon i köksbordet när han kom ner på morgonen. Efter 3 dagar ungefär så pallade han inte längre för det där, utan då försiktigtvis då så slutade han att slå hästen. Varpå hon försvann, fick frid i sitt själ och försvann. Då har man väl nytta av ett spöke kan man säga. Ja, det var en väldigt gullig spökhistoria. Ja. Och jag tänker att vi ska nog inte skrämma våra kära tittare, så jag tänker att vi slutar där med spökhistorier. Nästa gång du och jag blickar bakåt, då ska vi blicka bakåt på dig själv. Oj, ja. Så tack för att ni tittade och lyssnade. Hej hopp allihopa!